Kan jag prova att visa hur det ser ut när man vänder på stocken då? När man är så här lite. Vänta, ska vi. Nu har jag det på film. Ja, du har det vänt redan. Det är bra det. Jag har en gång till åt det här hållet då. Så ser man. Så, titta vad snabb du har blivit. Det är bra det. Ta ett stund och så. Jag gjorde lite fel. Jag hade godiset lite högt upp i luften. Så han får runt som en balettlansäs. Men det har blivit mycket bra. Ja. Titta, då vad du kan. Vänta, ska jag se.